handla om att skapa modeller eller en prototyp av vad framtidens universitetsutbildning, i vårt fall design, skulle kunna vara. Så för design så är det typiskt att testa någonting och sen ta beslut på basen av det. Så vi ville göra samma sak när det gäller vår egen utbildning. Så vi skapade 20 kurser av vad framtidens designutbildning skulle kunna vara. Med externa lärare och projekt och så vidare. Och så testar vi. Så kollar vi att vad är bra och vad är inte bra. Vad kan vi lära oss av det och vad kanske vi ska liksom ta vidare. Och sen hade vi liksom någonting konkret att basera strategiska beslut på. I och med att alla fick för det första delta. Och alla hade en åsikt om ifall det utvecklade den personligt. Och ifall det utvecklade skolan som helhet. Vad skulle du säga att det gav er? Alltså det gav flera olika saker. Alltså för det första så på en praktisk nivå så förstod vi ju vilka delar är viktiga att vi tar in i vårt undervisningsprogram konkret, alltså på nivån av ämnesfråga. Och det hade vi ju tänkt oss. Men däremot så tror jag det som vi inte hade förutsett som var minst lika viktigt var hur det utvecklade hela skolan och dess stämning och dess attityd och dess utvecklingsvilja på ett positivt sätt. Alltså i och med att alla var med och tog strategiska beslut eller förberedde strategiska beslut så får ju folk också en starkare känsla av att de hörs och det är viktigt vad de kan och vad de vill. Hur ser framtiden ut? I design kan vi åtminstone säga att framtiden ändrar snabbt. Så att det är liksom både det att vi måste vara färdiga att utvecklas hela tiden. För det som vi tror att är framtiden idag kommer förmodligen ändå att vara något annat om 5 år. Så det är väl kanske liksom att skapa en vilja i att självständigt påverka vad vi vill att framtiden ska vara. Men också det att det förstås har betydelse i många praktiska både program och kurser och utbud av vad vi ska ge. Jag menar, om vi tänker på klassisk designutbildning så baserar det sig fortfarande ganska mycket på Bauhaus och sådana som gällde liksom innan krigen. Och då uppstod som ett resultat av att industrin var i kris och omgivningen liksom, det hände mycket, det ändrades starkt. Men kanske vi är i en likadan förändring nu, kanske vi måste skapa. Om inte en revolution, så en evolution åtminstone i hur vi ser på hela vårt område. Vad är ditt tips till någon som på något litet vis vill titta in i framtiden? Hur gör man? Hur målar man upp något som inte har hänt? Våga testa är väl bra. Vi kan inte veta, men vi kan åtminstone ha ganska bra gissningar. Och med att prova, med att se, med att måla upp scenario, med att göra det konkret så får vi åtminstone en mer realistisk bild av att skulle det kunna vara så. Det verkar som ni testar och man får lov att misslyckas. Är det en metod menar du? Det tror jag är viktigt. Det är en trygg miljö där misslyckanden inte är misslyckanden utan misslyckanden är ett resultat. Och så kan man ta sig vidare och göra en analys på basen av det. Tycker du om idén med att ta med sig ett problem till sin studentgrupp istället för föreläsning och fundera på hur skulle man kunna göra en större förändring i vår situation? För hon pratade även om det här med att det är lätt att förändra små saker i en kurs, men det är mycket svårare att förändra något stort. Så jag tror man ska ta med sig det hem och fundera på lite grann, vad går att göra? Går det att lägga in en vecka? Det kanske är stort eller jättesvårt på ett universitet som Uppsala, på tekniska naturvetenskapliga fakulteten där som är så pass stor. Men det vore jätteintressant om man kunde göra något liknande. Eller bara något pyttelitet, betydligt mindre, fast ändå lite grann. Jag tyckte det var inspirerande. Det var roligt att höra hur de vände egentligen på mycket hur vi ser på utbildning och sådär. Väldigt studentcentrerat och studentdrivet och sådär. Så jag tycker det var inspirerande att se. Vad tar du med dig hem? Jag tar väl med mig att våga experimentera lite mer och inte till exempel KTH där jag jobbar, att man kan ofta bli ganska låst vid hur våra lokaler ser ut och våra traditionella undervisningsmetoder och våga prova nytt och testa. Och det var kul att se som ett av de här experimenten där det ändå var 200 studenter och man lyckades ändå experimentera. Det var intressant att se. Hur jobbar ni med kreativitet och innovation på din arbetsplats? Ja, dels jobbar vi ganska mycket med att jobba med teknikstöd, alltså olika typer av webbplattformar och webbstöd för att försöka stödja ett mer kontinuerligt lärande och att man ska kunna ställa frågor och få svar när man har dem, inte bara liksom under själva undervisningstiden. Så det är något som kanske lite kompletterar det vi fick höra under föredraget här. Det som jag tar med mig är väl den här strukturen då.
att lite nytt, jag jobbar ju med pedagogik och inte design, men att design kan vara så brett. Och att design, man kan använda sig av designprocesstänkande när man jobbar med länsstyrelser, som man berättar om. Det är lite fascinerande.